14 hästar bakom startbilen svingar. 2140 meter är distansen. De har 100 meter kvar till start. De är iväg. Jämn inledning här invändigt. Nummer 1 Capri TT som försöker försvara sitt innerspår. Utifrån kommer nummer 5 Tiger Elkär. Längre ut även nummer 6 Maragd. Men det är nummer 1 Capri TT som lyckas behålla ledningen här för Fredrik Persson. Ett Capri TT i ledningen följd i rygget av nummer 5 Tiger Elkär. Här invändigt har vi nummer 10 Neptunus Face först i andra, nummer 6 Maragd upp till 500 meter. Ett Capri TT kommer dit på en 10,8. Längre ner invändigt nummer 11 Destiny River. Men när de har knappt 1500 meter till mål så är det nummer 1 Capri TT som är i en längds ledning följt av 5 Tiger Elkär. Sedan följer 10 Neptunus Face. Ur svängen har vi dem då på gång i spåren nummer 7 Markera. 1 Capri TT varvar på en 13,4. Ut i spåren söker sig då nummer 2 Lord Brodde och kommer här via tredje. Längre ner nummer 3 Morpheus i andra spår, där bakom 7 Markera. Ännu längre ner 4 Capac Boko och invändigt nummer... Diskvalificerad nummer 15, Taipan Diablo och Kristoffer Eriksson. Längre ner nummer 11 Destiny Review 13, Orient MS. 12 Tengil är där nere i kön och aviserar nu angrepp när det är mindre än 700 meter kvar. Men det är långt, långt fram till täten. Där vi har nummer 1 Capri TT. 1 Capri TT i ledningen här inför slutsvängen. Har på utsidan nummer 2 Lord Brodde. 1 Capri TT, 2 Lord Brodde sätter press på ledaren här i utgången av svängen. De här båda kommer sida vid sida ur slutsvängen. Där längre ner följer nummer 6 Maragd. I spåren nummer 3 Morpheus. Invändigt 1 Capri TT på utsidan nummer 2 Lord Brodde. Långt ut även också 7 Markera och 12 Tengil. Det är nummer 2 Lord Brodde, det är 3 Morpheus, längre ut nummer 7 Markera. De kommer här sista biten in mot mål. Det är 2 Lord Brodde, men det är hårt mål. Skånska Dagbladets lopp till nummer 2 Lord Brodde. Det var favoriten det. Tillsammans med Joakim Lövgren som har varit 2 och 3 innan idag, men nu satte han pricken över i när Lord Brodde vann årets första seger. I Skånska Dagbladets lopp. Vi ser vad Jocke har att säga efter den här segern. Grattis Joakim. Tack för det. Vad säger vi om Lord Brodde idag? Ja, så nu hade han pausat en månad och hade inte den där riktiga formen som man hade i vintras. Så han gick bra varje gång tycker jag, men utan att vinna då. Idag hade han en bättre uppgift, men samtidigt då lite seg kanske. Så att, till nästa gång så är han nog tillbaka i full form och då blir det lite lättare. Alltså, han gjorde ju ett bra lopp. Absolut, men det här är en häst som är lite flegmatisk och han behöver vara uppe i form för att bjuda till och fatta, men våga ta för sig riktigt. Så att, det var lite väl trögt i många delar av loppet, men det kommer nu när han har fått lopp i kroppen. Vinner du något mer lopp här idag? Det här var väl min bästa chans på förhand. Den här och Jairo då tidigare som var 2. Så att, jag tycker väl att Largo Lange värmde bra och Sainz Brodda kanske kan vara med och göra upp om det. Det är ett sånt här lopp för nybörjare nästan. Så att, svårt att räkna på allihop, men jag tycker hon tränar bra. På lördag är det ju jättespännande. Du är en av favoriterna i Drottning Silvias pokal där i Promise Me. Som hade tur också när ni lottade spår där och fick spår 2 i finalen. Mm. Hon har gjort det bra många gånger och man kan säga att hon gick ut och gjorde det hon skulle i sitt kval där. Och bekvämt såg till att greja försökssegern. Så att,
Hon har känts jättefin i träningen den här veckan också, så jag tror att hon är med och kämpar om segern, och det är en väldigt öppen drottning i år, tycker jag. Spännande. Mycket. Grattis till. Tack så mycket. Joakim Lövgren och Lord Brodde var svaret i Skånska Dagbladets lopp.